nu har vi tagit strandposition. Efter en riktigt bra workout på stranden faktiskt i 30 minuter. Jag kände som jag skulle kräkas efter 10. Det är varmt. Det var ju en 26 grader när vi gick upp ungefär, va? Ja, 26 grader. Det ska bli 32. Ligger här. Det är varmt och skönt. Det blåser lite också. Det fläktar. Där är havet. Det är väldigt brunt. Det är inte riktigt. Och så är lite. Vi ligger på så här säten man kan hyra. Eller britsar man kan hyra. Och jag är lite besviken att vattnet inte är turkost. Ja, och jag att det blev 3 dagar. Eller hur? Att det var. Jag lider jättemycket. Ja. Nej, det är skönt. Ja, det är väldigt skönt. Riktigt slappad dag idag. Fått någon som var orolig här med att du ska få solsteg, men det är lugnt. Kolla här ska ni få se. Vi har en sån här. Ett parasol. Nej, vi har valt att inte använda det just nu. Jag tror att de runt omkring oss tycker att vi är dumma huvudet. Vi har betalat rätt mycket pengar för det här ändå. Ja, fan, det var inte billigt. Nej, det var inte billigt. Och så tog vi bort parasollet det första vi gjorde. Ja. Men det är skönt att ligga på sån här säten. Lite mjukt. Ja. Mer aktiv än så här kommer vi inte vara. Nej. Idag. En lunch i skuggan sen. Ja. Då på stranden. Så. Ja, nu vinkar jag. Ja. Drottningen. Hänger med. Scheiße, wurscht, wo du warst.